Hej, underbara följare. Gud, det var länge sedan jag gjorde en film. Och det som jag sa tidigare, jag har på riktigt inte tid med både studier och alla extra jobb jag har, som är jättemånga. Jag vet inte hur många extra jobb jag har, men för många. Men ja. Jag blev så intresserad av de här två idag. Gud, vad jag vet, känner jag åt plopp, men med skumtomtar och med apelsin. Jag tror mer på den med apelsin. Jag vet inte ens varför jag köpte den där, för jag tycker inte så mycket om skumtomtar. Eller tycker om och tycker om. Jag tycker bara det är så himla tråkigt. Tråkig smak, så jag är inte ens riktigt förtjust i det. Så vi får se om den här är ätbar. Jag ville bara prova något för nöjes skull nu när ändå Halloween närmar sig. Här kommer glimmer. Titta, här är hon. Har jobbat jättemycket idag. Så. Och jag ska jobba imorgon också på en lördag. Men jag tycker om att jobba helg. Det är nice. Välbetalt. Nu ska vi se. Här är den med skumtomtar. Jag tycker inte ens skumtomtar är så riktigt gott. Det sa jag ju tidigare. Nu är jag trött. Ungefär som hallonchoklad med plopp och skumtomter. Ja, tycker man om skumtomtar, då ska man köpa den här. Är man inte ett fan, don't waste your money. Prova den med apelsin istället. Den här var jättegod. Ja, som smält Marabou apelsinchoklad med plopp. Det är min bästa beskrivning. Det är bara en kul grej. Marabou skumtomt, nej, plopp skumtomtar och plopp apelsin. Men jag tycker bäst om apelsin. Tänkte det är alltid härligt med lite godis nu när Halloween närmar sig. Frågan är varför jag köpte skumtomtar, jag vet inte. Jag bara kände för det. Jag skulle gärna prova lite flera olika produkter av olika slag. Det är bara det att när man är studerande och har typ jättemånga extra jobb, då har man inte så mycket pengar och kan inte lägga pengar på produkter så ofta. Så det är inte så lätt. Men när jag får möjligheten ska jag göra det, för jag tycker det är så roligt. Men jag, som sagt, det kommer flera citat under kvällen och jag önskar er en superhärlig fredagkväll. Och jag hoppas att ni får en superbra Halloween som är jättesnart. Men ha det bra, hörni. Vi ses. Hej!